Vilken överraskning. Det hade jag väl aldrig kunnat drömma om, att jag skulle sitta här igen och resonera med er. Men det var så försmädligt, förstår ni, förra gången jag kom upp på övervåningen. Så allt eftersom åren gick så hittade jag det ena programmet efter det andra med sånt fenomenalt spirituellt innehåll och intressanta ämnen. Så jag kände, det kan jag ju bara inte undanhålla er denna glädje att få uppleva de här programmen. Så jag började bearbeta höga vederbörande som hade då licensen för att låta mig få förmedla detta till er. Och nu äntligen har detta kommit på bana. Ja, nu kan det ju finnas en och annan som hyser en viss irritation över att jag kommit tillbaka. Jag lovade ju högtidligen att jag aldrig skulle göra det. Men till er kan jag bara säga att det tar ju 7 år för människokroppen att byta ut alla celler i kroppen. Så det här är egentligen inte jag. Det är en helt ny människa. Men med samma varma klappande hjärta för att förmedla glädje och fina program till er. Och jag har samlat ihop en himla många fina program. Jag har Mossa med Lars och Bo. Jag har Gäster med hästar. Ett sånt där hyssprogram. Spektakelsug där människor hoppar omkring i en studio och gissar gåtor med varandra. Det är fenomenalt trevligt. Och jag har en språkkurs. Anyone for English. För att vi ska bilda oss och bli mer globala i vårt tänkande och i vårt sätt att umgås med omvärlden. Men vi ska börja som vi alltid brukar göra. Med barnträdgårdsmästarens mästare över alla andra. Nämligen hå och hej med farbror Frej. Hå och hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten ryggsäck och nu ska ni höra vad man med en liten ryggsäck kan göra. Hängna på magen och fiddly fit. Så har vi gjort oss ett hängbuksvin. Ja, han är för härlig denne farbror Frej. Och då har ni märkt till en sak, att nu avslutade han i profil för första gången. Ja, det finns inga gränser för den mannen, det är helt klart. Vi tar en farbror Frej till. Hå, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En CD och kaviar och nu ska ni höra vad man med kaviar och CD kan göra. Kaviar på CD:n och titel i pom. Så har vi gjort oss en CD-rom. Klar. Modernt, roligt, pedagogiskt och inte. Ja, han spänner verkligen gränserna, den är farbror Frej. Och nu ska vi fortsätta i barnens spår och barnens kammare och anda. Vi ska titta på ett godkänt, väl godkänt barnprogram. Ett genomarbetat, ett provat barnprogram som alla älskar högt. Nämligen Mossan med Lars och Bo. Vad är du nu, Bosse? Ja, idag ska vi alltså titta på den mera dolda floran och faunan alltså. Och du sten och sånt. Det är bra, Bosse. Då kan vi börja traska nu. Ja, gör vi. Ja, vi får kika lite bortåt här tror jag. Så kan vi se om vi får ta på en god iller eller natt. Ja. Känner du vad gott det luktar, Bosse? Ja. Du, ja. Det luktar precis som på posten faktiskt. Ja, det har du faktiskt rätt i, Bosse. Ja. Det har du. Titta där du. Ja. Där har du en sten. Ja, titta. Ska du ta och lyfta på den så får vi se vad som finns under. Får jag göra det? Ja. Aj. Och så gömmer sig. Aj. Och var tung. Titta. Det är fullt av gråshuggor och annat äckligt. Ja, vilken tramp. Får inte trampa på dem, Bosse. Ja. Ja, men han var så äckligt.
Ska du ta och räkna hur många ben de har istället? Okej. Okay. Så är vi lite vetenskapliga här ute också. Kom. Titta, det är en spider. Kom där. Så. En. Lägger jag här. Två. Lägger jag där. Tre. Lägger jag där. Men vad gör du, Bosse? Va? Du får inte slita benen av dem, fattar du? Au. Men lägg ifrån dig det där nu så vi får gå vidare någon gång. Sicket hål! Titta! Hoppa ner med det där och se om du hittar mineraler. Guld eller koppar eller något. Ja, här har du gjort såna här mätningar förut. Och det var inga tråkiga mätningar. Alltså, jag ska kika lite här i mitt survival kit innan du hoppar ner. Om det är just kilen behöver du inte. Förlängningsjakt. Nej. Katarina. Grenadin. Det är bra för mörkerseendet. Lampa då? Lampa ska jag... Vad är detta? Färgkarta? Nej. Det är en lampa. Titta, så vi ser vad vi kan göra. Och så walkie-talkie så vi kan hålla kontakt med varandra. Det är livsviktigt. Ja, hoppa ner då. Ja, det ska vi se. Okej. Okay. Hoppa. Ja. Oh, jösses, vad långt det var. Nu ska vi se vad vi kan göra med. Hallå, hallå! I am calling Bosse down in the hole. Hör du mig, Bosse? Hör du mig? Ja, jag hör. Hittar du någon koppar? Mm. Hittar du koppar? En. En, vadå? En kopp. En kaffekopp. Nu är han för tokig. Ja, men kom upp med den, din gamle foxterrier. Det är träsk här borta så vi ska kika lite närmare på. Förra veckan så hörde jag att de hittade en sulky där. Kommer walkie-talkie där? Walkie-talkie! Yes, det ska fungera som alldeles som en jul. Yes, titta! Oj, yes, vad har du här? Titta vad jag hittar! I hålet? Ett älghorn! Yes. Han har nog bytt den mot en basker tror jag. Kanske han har, ska du göra med det då? Jag sätter den i hatten. Det blir snyggt va? Det ser ju precis ut som han, sångaren i Örjans orkester. Vad snäll du är. Titta. Titta där du, Bosse. Där vimlar det av dansmöss. Och titta. Har du sett? Får man då? För var lite försiktig nu, Bosse, för det är ju älgjakt och så, vet du. Så, ja, du vet vad jag menar. Jo, det var allt ifrån mossan för den här gången. Så en riktigt fin weekend önskar Lasse. Och... Bosse. Bosse! Bosse! Skit i han. Han fick lära ragg eller något. Hopp, nästa gång, då är vi i havet. Hej! Undrar hur det gick för Bosse där i skogen. Det gick nog väldigt fint, tror jag. Nu ska vi sikta framåt istället mot den nya sommaren som står i faggorna och väntar. Det gör den ju alltid och speciellt närvarande är den ju för alla segelentusiaster som aldrig riktigt kan lämna den underbara segelsommaren som de har framför sig. Och här kommer därför ett magasin bara för er. Valerius Hansson och Tom Olofström i segelmagasinet På vinden. Hej seglarvänner, här är Valerius Hansson med seglarmagasinet På vinden. Idag sitter vi lite trångt, men det beror på att fendrarna börjar se lite hängiga ut. Då har vi den här fenderluftsbytaren. Och till den så finns det olika patroner. Vi har havsluft, fjällluft, ishavsluft, öken och ror. Det finns många att välja bland. Ja, och så ska vi väl ta och kolla självlänsen också. Och det gör vi med hjälp av den här fiffiga självlänskikaren. Visa den för tittarna. Ja. Och det här är alltså okulartabulatorn. Man sticker ner den här ändan i självlänsen så här. Och så tittar man i okulartabulatorn. Jaha, ser man på. Brödsmulor.
Det är några skruvar, russin, en Barbie-docka och några skotlås. Det blir till att ta hem ordentligt på pulpitsträckaren ikväll, tror jag. Ja. Slutligen så vill vi bara visa den här nordosten. Ifall att det blåser ifrån andra hållet. Och apropå ost så har vi den här flytosten. Det är en fiffig nödproviant som flyter. Smaka en bit. Härligt. Ohoj! Bra. Ohoj. Ohoj. Där fick vi någonting att bita i inför sommaren. Nu ska jag göra så här. Så säger jag så här: yes, we have no bananas. För här kommer Anyone for English, en engelsk språkkurs med Charlie Walkaway och Sydney Strolling Around. Anyone for English? Hello, everybody. Charlie Walkaway is here again, and Sydney is here too. Hello, Sydney. Hello, Charlie. How are you today, Sydney? I am very well, thank you. Good. And how is your frog, Sydney? My frog is very, very well, thank you. Good. How are your children, Sydney? My children are very, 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 very well, thank you. Good. And how is your wife, Sydney? My wife is dead, thank you. Oh, good. Thank you, Sydney. Thank you, Charlie. Anyone for English? Anyone for English. Härligt. Och nu läser Max von Sydow Tomten av Biff Rydeberg. Nej, vi tar en sång istället. Göteborg, Göteborg, flytta på er nu, dagen är min. Jag är fri och jag ska ut och åka. En globetrotter som ska ut och åka. Saken är klar, nu tar jag kort till Dala spårvagn. Ja, ja, med nummer 7. Och visst, där ska jag åka med nu. Den är så god och glad, kort till Dala spårvagn. Där ska du åka idag. Jag ska gå på vid Lilla torget klockan 12 ungefär. Stämpla på kuponger sedan sätta mig där. Sätt dig då vid fönstret så du följer mönstret. Ska man följa mönstret sitter man i fönstret. När man hör en konduktör som ropar så glad, då är allt som det ska. En riktig fest vid slutstationen. Den ska bli fin. Jag bjuder på popcorn och vin. Och den saken är klar, nu ska jag hem igen till mor och far. Så Kortedala spårvagn, vill du köra mig hem? Kortedala, Kortedala, ända hem. Kortedala, Kortedala, ända hem. Kortedala.
Kortedala spårvagn. Vill du köra mig hem? Kortedala spårvagn. Voices from heaven. Kortedala spårvagn. En alltid lika genomtrevlig sång. Och så handlar den ju om ett sånt sympatiskt kommunikationsinstrument som spårvagn. Ja, man blir varm i själ och hjärta, verkligen. Nu ska vi ladda batterier och biceps. För det blir sport, försport, sportexakt och en massa härliga sportprogram i en svettig blandning. God afton och välkomna hit till Försport. Ikväll ska vi få ett förreportage från svenska fotbollslandslagets förberedande träning inför den viktiga matchen nästa vecka. Men före detta vill jag gärna flagga lite för Försport nästa månad. Då ska vi få ett reportage inför svenska skidspelen i Falun. Där vi bland annat ska få se arrangörerna lägga ut spår och bestämma före. Men nu fotboll! Muren Mattsson, tränare för svenska landslaget. Hur känns det nu inför den viktiga matchen? Fint. Kan du utveckla det lite? Bara fint. Bara en fint. Men är du nervös? Ja, det är som att köra näven i tombola och chans på ett kilo kaffe. Har du lagt upp någon ny taktik? Ja, vi har en taktikpinne. Taktikpinne? Ja, vi har en taktikpinne som vi slänger upp i luften. Och när han landar på marken så kanske han pekar då åt motståndarna. Så blir det anfall och offensiv. Och defensivt om han pekar åt andra hållet. Så, ja. Vinner vi matchen då? Ja, vi måste ju slå dem för att vinna. Och gör vi bara fler mål än så tror jag att seger är vår. Är det något speciellt ni har tränat? Ja, vi har tränat väldigt mycket på fasta situationer. Det är väldigt viktigt med fasta situationer. Vi har några varianter här som vi kan ta och avslöja. Kom igen nu, gubbar, ställ upp och kör några varianter på fasta situationer. Det är gott. God afton, här är Sportexakt med nya viktiga siffror. Vid invägningen till boxningsmatchen mellan Gum Jones och Butch Fitzroy vägde Fitzroys tandskydd 408 gram medan Jones kom 5,6 sekunder för sent till tredje ronden som dopingdomaren gick på rekordtiden 58,6 sekunder. Jones urinprov mätte 12,36 centiliter. Fitzroy slog sin höger i bordet så att två ben gick av. Ett på bordet och ett i hans lillfinger. Domaren räknade till tre, lagade bordet på 17,4 sekunder, men benet blev 2,38 cm för tjockt då blodutgjutelse uppstod 11,2 mm ifrån fingertoppen. Fitzroy stämmer Jones på 4 miljoner dollar och matchen uppskjutes 4,8 veckor. Och så V65-travet. På Solvalla sprang hästarna två varv. I fotbollsmatchen mellan Gais och AIK räknade man till 210 passningar, varav träkaren satt inne med 9. Den svenska tremanskanoten var vid paddel-NM i Rjukan alldeles för tungrodd och sjönk med man och allt. Den vägde 25 840 gram och sjönk på 10 meters djup. Ett nytt världsrekord i höjdhopp sattes igår i Mögenburg. Ribbans längd mätte 2,45. Vid EM i tjänstepistol 200 meter sköt Tito Johansson en pappälg med 12 taggar och som sprang 110 meter häck på 11,05. Kulan vid kulstötningarna i Basel vägde exakt 4575 gram. Den var rund. VM i arkivmeter vanns av det franska laget som nu låses in i ett kassaskåp som väger 2,5 ton en kilometer ifrån Roland-Roloff-stadion i Paris. Det inofficiella rekordet för damer är 4730 tjejer. God afton! Ja, sporten är en värld för sig.
Det närmaste sport som jag har kommit, det var när jag träffade den berömde golfspelaren Gunder Pegg i en hotellvestibul i Düsseldorf. Ja, nu ska vi ha lite rapport för alla allergiker. En pollenrapport. Pollenkollen. Prognosen för imorgon tyder på fortsatt torka, höga värden av pollen, damm, kvalster och müsli. Så för alla allergiker så rekommenderar vi att åka långt ut i havs eller också krypa ner i frysboxen. Hej. Mm. Det här är en vitlöksvåg. Kan man mäta vikten på vitlöken och kan man äta det mot såna här pollenattacker. Det är väldigt bra faktiskt. Nu ska jag säga det också att ni måste ju tänka på att det här var ju 7 år gammal pollenrapport. Så den måste man räkna om i dagens tidsaspektsvärde för att få den att stämma. Men det har ni ju tabeller för vad jag förstår. Nu ska vi samla oss allihopa, hålla varandra i händerna och hålla varandras humör högt uppe. För nu blir det festlig underhållning här. Särskilt utvalda, riktigt garanterat roliga människor kommer att spexa till det och göra hyss för varandra och gissa gåtor på ett sätt som ni aldrig någonsin varit i närheten av att få uppleva förut. Ja, det är ett sånt underbart program så att jag vill verkligen flagga för det. Hämta släktingar, hämta tråkiga människor och sätt dem framför tvn. Riktigt tråkiga, urtråkiga människor, de kommer att förvandlas och blomma ut och få en vederkvickelse som ni inte trodde var möjlig. Gäster med hästar heter programmet, eller levande schakaler. Välkomna till en ny fantastisk omgång av Gäster med hästar eller levande schakaler. Programmet som fångar dig, som engagerar dig, som får dig att hoppa upp och ner av nyfikenhet. Programmet som regisserar sig själv. Och här är veckans gäster. Först Lag Tulebjörn. Lage Tulebjörn själv, välkommen hit. Tack. Veckan varit bra? Mycket bra. Bra. Bredvid sig har Tuleboy inga många och Niklas Ledig. Välkomna. Och så utmanarna. Lag Svenningsholme. Rektor Svenningsholme i pullover. Omgiven av Stickan Solsörd och Lars Lemma. Välkomna allesammans. Hoppas ni har tränat mycket under veckan. Och så har vi fina priser. Första priset är en semesterresa för 2 personer till Bratislava med besök på den berömda stansfabriken. Ja! Andra pris, ett komplett sätt badkarsmattor. Reglerna är enkla. En person agerar och alla andra gissar. Då kan vi börja. Först ut är Stickan Solsör. Varsågod, ta en lapp. En ko. En sko. En tron. En kurvismålning. En takstol. Ett tankfartyg. Paket müsli. Stoppboll. Prostataoperation. En p-vakt. En bulle. Ett majsfält. En bordsare. En motorväxtkurva. Gösta Knusson. En Karl Julabon. En säng. En sulky. Fikonkärna. En bordsare. En batiskop. Trasigt kullager. Snö. En batik från Bali. En bordsare. Tungmetaller. En bordsare. Pulpitsträckare. Ett vaxljus. Pepparkocksstil. En sked. Ett lapskrivning. En sax. En sill. Josefin Baker glider i mål! Ja, det är rätt! Yeah! Hur kom du på det? Ja, det var något med bananer där. Ja, det blir 4 poäng till Lag Tuleberg. Och så nästa tävlande, Niklas Ledig. Varsågod, och ta en lapp. Niklas. Kan det vara en pumpa? Ja, det är rätt. En poäng till Lag Svenningsholme. Spänningen är olidlig inför nästa tävlande som kommer här. Inga många, varsågod.
Och nu sista tävlande, rektor Svenningsholm. Varsågod! En bordshare. Två bordsharar. Ja! Ja! Ja, tre poäng till lag Tulebroms. Nu ska vi se, nu ska vi summera och se. Det ser ut som om lag Tulebad har vunnit två poäng. Grattis! Blommor och ballonger till banan. Och till tittarna vill jag säga tack för att ni ville vara med. Och välkomna tillbaka nästa vecka till en ny spännande omgång av Gäster med hästar eller levande schakaler. Vad är detta för någonting? Ja, det kan ni fundera på. Nu ska vi ha ett helt annat program. För flinka fingrar, händiga händer kommer här hobbypojkarna med sitt underbara slöjdprogram Hobby. Hejsan alla fiffiga hemmafixare. Så var Hobby hos er igen med fina idéer för alla er som vill göra det själv. Idag ska vi göra någonting väldigt lurigt. Vi ska nämligen gjuta hjärpar. Hjärpar, säger ni. Ska det vara något? Oj, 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 oj. För att gjuta hjärpar ska man som vanligt vara fem man. Och se... Här är de igen. Här, som ni vet, står Reinar. Hej, Reinar. Hej, Rune. Säg mig, Reinar, vad ska du göra? Jag skifflar med skiffeln. Med skiffeln, ja. Och här står ju Rudolf. Hejsan, Rudolf. Hej, Rune. Vad ska du syssla med? Jag sköter hackmaskin. Hackmaskin, ja. Fint, fint. Och här står ju Rollo. Tjenare Rollo. Hej Rune. Och vad är din uppgift? Det är faktiskt stickor och garn idag. Stickor och garn, ja. Fint, fint, fint. Och här står ju Ralf och mäter något. Hejsan Ralf. Hej Rune. Jag mäter alltså längden på programmet så att det blir för långt. Längden, ja. Ja. Fint, fint. Och så har vi en man kvar. Det är Lasso här. Hejsan Lasso. Hej Rune. Min uppgift idag är att ta hand om en hårvård. Hårvård var det, ja. Fint. Nå då så pojkar, då sätter vi väl igång då. Fas 1 har som vanligt Reinar hand om. Varsågod. Tack Rune. Ja, man börjar alltså med att man tar fram en grön hink med lera i som man fått av en vänlig man. Så skyfflar man över lerskiten i en röd hink som var grön förut. Så. Lasso, får jag lite hårvård? Jag kommer, Reina, jag kommer. Hittills är vi uppe i 1 minut och 40 sekunder. Fint, Ralf. Ja, så var det andra fasen då. Varsågod, Rudolf. Tack, Rune. Ja, i nästa fas så börjar man alltså med att strö ut lite russin runt hinken så den inte halkar. Så där ja. Då är det bara att hocka då. Det kanske ska du smaka med lite hårvård, Rudolf? Inte nu, Lasso. Stäng av den där. Så där ja. Nu är dyngan partikelseparerad och redo för nästa fas. Hårvård, Lasso! Samma skatt, Rudolf. Då var vi uppe i 2 minuter och 14 sekunder. Fint, Ralf. Fint, fint. Ja, slutfasen har som vanligt Rollo hand om. Varsågod. Tack, Rune. Ja, resten är ju ganska enkelt.
Det gäller bara för mig att sticka lagom många meter under en veckas tid så att det blir riktigt fina hjärpar av materialet. Men för att spara lite tid så har jag förberett några hjärpar i ugnen här borta. Det ska vara dags nu. Se där, ja. Då är det väl bara att hugga i då. Får jag min hårvård nu, Lasso? Ja. Vad har du gjort om rollo? Ordentliga hjälpar. Ja, med förtexter och avannonsering och allt sånt så blir väl programmet en 4-5 minuter. Fint, Ralf, fint. Ja, det var väl allt ifrån hobby för den här gången. Vi ses snart igen. Hej, hej. Alltid lika inspirerande och uppslagsrikt hobby. Nu sitter jag här och funderar på om vi ska ha det fina programmet Städer jag har tvättat och gömt med Broiler Falsterbo. Eller om vi ska ha Nittlottshörnan för oss som inte vunnit någonting. Nej, vi tar en sång istället. Kärleken vi hade var symbolisk. Den var likt en gris som har sin pork. För självisk så den blev likt flötet utan kork. Ge mig en timme och 7 megahertz. I am calling the way som jag lät. Jag faxar en nödrop på Amors frekvens. Faxar ett message per sladd och antenn. Bodil, kom hem till Sven. Ja, det var bara too much alltså. Jag faxar ett message med Allan Alain. Ja, jag kanske ska förklara det att Allan Alain är egentligen den här figuren som dansar solo där vid sidan om sångaren. Men ändå heter hela det här musikaliska sångpaketet Allan Alain. Och lade ni märke till det också att hela sången var någon sorts ironisk släng åt den här amerikanska eller engelskspråkiga influensen som vi har fått i vårt språk. Finurligt, tycker jag. Nu ska vi få en filmkrönika här. Peter Niklas Lundström ska botanisera lite bland biorepertoaren, den aktuella biorepertoaren, för 7 år sedan, vill säga. Behöver jag inte längre stå framför en sopcontainer och presentera svensk film? Nej, jag tror den tiden är förbi. Svensk film har återigen börjat erövra lagrar och seglar hos oss internationella filmälskare och experter på ett sätt som inte gjorts på många år. Se bara på den unge lovande filmregissören Niklas Urban Kopperhoffs film Våra kalla själar, där han friskt blandar tider, platser, människor och ord med varandra. Vi ska se på en scen i den här film där unga kärleksplanet Evfrat och Holger träffas på en strand någonstans, vem vet var. Lägg märke till här hur Kopperhoffs bryter upp gränserna för tid och rum genom att lägga in ett spännande nutidsinslag. Någonting som ingen, jag säger ingen, vågat tidigare. Hur vet du det, Teresa? Vadå fint? Hur vet du att jag heter Holger?
Ja, men det sa du ju förut. Hur kan du vara så säker på att jag är jag och inte du? Och att du är du och inte jag? Och att vi är vi och inte några andra? Och att han som ror är han och inte... Hallå, det är bland annat din mig i det där, va? Ja, förlåt, vi ber om ursäkt. Du är inte bara underlig, Holger. Du är för underlig. Och du har inte bara ändrat dig, du har förändrat dig. Och vi ska inte bara gifta oss, Teresa. Vi ska förgifta oss. En annan mycket spännande regissör just nu är Ernst Murman. Han har ju tidigare bara gjort sig känd genom halvintellektuella blötsociala filmer som Resan till det djupa, Den kommunistiska magen och Tre systrar tar hand om en fattig. Men nu tycks han ha hittat hem ordentligt. Han har ju tagit sig an idioten väldigt, väldigt långt efter Dostojevskij, kan man säga att han är. Men det är en personlig, det är en gripande film och vi ska se ett litet smakprov på det här. Den går inte där, den är där. Ja, den har vi väntat länge på den, men den fanns ingen plats för att nu lägger vi den där. Och då kommer den upp där, men den har vi inte till någon nytta med nu. Utan tar vi den där, och då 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 tar vi den där, tar vi den där. Där vi den där, då fick han inte ut den där, nej. Fan också. Tack. Fan också! Till sist ska vi titta på en riktig liten godbit. En samhällssatirisk pärla gjord av Axel Öhman. Ni minns honom, Universums glada galaxer, Hjälp min gylf i andra samhällssatiriska pärlor som han har bjudit oss på under åren. Den här gången heter hans film Allsångsmördaren och är en skakande uppgörelse med det svenska folkhemmet och vår försoffade tillvaro i tv-fåtöljerna. Inslaget vi ska se är ett bestialiskt mord, så jag ber er nu att hämta era barn, ta på videon och titta noga. Vad gäller saken? Det här. Allsångsmördaren! Åh gud! Hjälp! Hjälp mig! Och så sjunger vi med allihopa! Kom! Det var otäckt där. Den där Lovika-vanten som mördaren tappade, den hittar polisen sen och så kör de den i sin Lovika-vante-analysator och så får man reda på vem mördaren är. Ja, jag har sett filmen, men jag kan ändå rekommendera den väldigt varmt. Den är mycket spännande och otäck. Nu var det en som ringde här förut och sa så här: den där otrolige farbrofolie som ni hade i början, honom skulle jag väldigt gärna vilja se igen. Nu heter han ju inte Farbrofolie, jag vet inte vilken bakfot den här människan har fått detta om. Men för att rätta till det här nu och klargöra alla begrepp så tänkte jag, vi tar en Farbrofrej till helt enkelt. Det gör vi. Åh, hej med Farbrofrej! Hej alla barn, det blir det barnprogram. Titta nu här vad Farbrofrej tar fram. En liten nubbe och nu ska ni höra vad man med en liten nubbe kan göra. Dutta på hakan och gnidlig gnej. Så har vi fått lite aftershave. Härligt, Farbrofrej. Du leder oss på ett fräsigt och naturligt sätt rätt in i mitt allra sista program. Det allra finaste av alla programmen. Kenneth Ålborg ska botanisera bland julspriten i det underbara programmet Inte bara glögg.
Hej och välkomna till mitt lilla julbord. Jag tänkte tala om alla goda drycker som hör julen till. Låt oss börja med en välkomstdrink. Istället för glögg som bara kletar vid och fastnar överallt har vi här tagit fram en genomskinlig klar goddryck, nämligen varmbäsk. En blandning av socker, sprit, lite vatten och en knippe malen värmes upp. Och se, där har vi den klar. Låt oss smaka. Härligt, härligt. Mycket bättre än glögg. Och så slipper man att köpa russin och mandlar också. Nu när vi blivit lite uppvärmda är det väl dags att sätta sig till bords, va? Ja. Här sätter jag mig här bland tallrättar och glas. Förrätten vid ett julbord består av sill. Olika kulörer i olika längder. Dessa sköljer vi ner med snaps. Här har vi en mängd olika bra brännvinsorter som är lika goda allihopa. Skåne, Boss, Rena, Daffel, Svart, Vinberg och Akvavit. Bäst i julen passar dock genever, för det rimmar så bra på bäver. Åh, nu är det jul igen och nu är det jul igen och hemma bränner pappa stänger. Åh, jävlar vad den satt fint. Ja, då går vi väl rast vidare till värmratten då, va? Det de dricker man ju exempelvis de röda och gröna vinerna. De passar lika bra till både fisk och kött. Och till gröten, då tar vi ett glas av det gula asiatiska vinet Mongol. De som inte tycker om vin har vi något annat som är mycket speciellt. Våran hembryggda julen, mumma! Och den är så mystisk man vet inte var man ska sätta munnen. Mumsmus, mumma, du är bra, mumma! Vi har genast kommit fram till efterrätten. Kaffet och tårtan smakar mycket bättre med någonting annanting liten fin till. Exempelvis den här gamle purren. Guling, kom nu lille fuling. Purr. Fy fan, så smakar inte sånt. Nej, det var inte bra. Det var alldeles för sött. Vi får ta något annat istället. Armagnac. Du är det bästa på middag. Jävlar vad det river gott. Så var då middagen över och det hade blivit dags för den stora julgroggen. Hurra! Vi tar fram ett stort glas och så blandar vi alla spritsorter vi har hemma. Och det kan vara gin och det kan vara whisky och det kan vara gin och det kan vara whisky. Och vad har vi med här? Vi har champagne och vodka. Och det ska vara allting på en gång för det är jul! Och man dricker allting på julen! Och så garnerar vi med en krankotte så. Och så tänder vi en sån här liten, vad fan det här, tomteblossen. Ja, brinn för satan, brinn. Jag hänger bara på kanten och letar att det är jul. Och så... Boss. Det var ett giftig ägel. Fy fan, vad härligt det är. Med julbord. Det var väl allt man kan erbjuda på ett julbord, kan jag tänka. Till sist ska vi bara träna inför nyårsnatten och ta oss ett litet glas champagne. Så vi vet
hur det smakar också. Och så säger vi bara skål och tack. Tack Kenneth Ålborg för ditt fina och omsorgsfulla program. Nu tänkte jag avsluta det här programmet genom att spela en liten stämningsfull melodi på trattfiol. Ja, det är det här instrumentet som jag har här i knät. Det är en mycket speciell sak som min farfar kom över en gång i Coventry-trakten i England i början av seklet. Han arbetade där som kombinerad gårdfarihandlare och tandläkare och kom över den här. Det är en hornfiddle, heter det på engelska. Det var ett instrument som han försökte lansera mellan 1905 och 1910 i England, men det gick inte. Men vi har i alla fall haft det i släkten i alla år och jag har lärt mig spela på det. Och nu tänkte jag spela Nu tändas 1000 juleljus. Nu är alla mina himla många fina program slut igen. Och jag säger som jag sa den förra gången, att jag hoppas att de har varit till glädje för er alla och kunnat bringa ljus och värme era själar och hjärtan. Och för er som inte har tyckt om dem kan jag ju bara säga det, att ni kan ju glädja er åt att de är slut, så blir var och en glad på sitt sätt. Själv tänkte jag nu gå upp och lägga mig. Och jag kommer aldrig mer tillbaka igen. God afton. God afton. God afton.